Hej och välkommen till ett år med Gud. Mitt namn är Marie. Här sitter jag med Bert Lönndahl. Välkommen. Tack ska du ha. Återigen, det är sista veckan så nu passar vi på och tänkte att nu får vi bjuda in prällen igen. Helig ande, himmels, vad heter det? Kristi himmelfärdsdag har vi nyligen firat. Kristi himmelfärdsdag. På söndag är det pingstdag. Och så har vi pingst. Så vi står mitt emellan. Mm. Han har lämnat oss och innan den helige ande kommer. Så om vi börjar med att läsa dagens text. Det är Lukas evangeliet kapitel 11. Och så är det vers 11-13 och den lyder så här. Finns det någon far ibland er som ger sin son en orm när han ber om en fisk? Eller ger honom en skorpion när han ber om ett ägg? Om nu redan ni som är onda förstår att ge era barn goda gåvor, ska då inte fadern i himlen ge helig ande åt dem som ber honom? Så lyder Herrens ord. Gud, vi tackar dig. Här kom det ett svar också. Vi har det med sig idag. Sitter i ryggraden på prästen. Vad är dina tankar? Ja, det första är att detta är en, å ena sidan en komplex och svår bibelläsning. Därför att det vänder sig då till de som lyssnar. Så säger de, om redan ni som är onda. Och då drar man ett djupt andetag och så tänker man, det här kan jag inte identifiera mig med. Om man däremot skulle säga, om ni redan ni som är ofullkomliga. För jag tror att inte Jesus menar egentligen att ni som är onda fulla av hat. Utan som är ofullkomliga i den meningen att vi inte alltid ger våra barn till exempel då, det de djupast behöver. Här är en bibelläsning som är fascinerad. Därför om ett barn ber om en fisk så ger man ju inte en skorpion. Om man ber om ett ägg så ger man inte en orm. Och när jag läser det så tänker jag på alla de barn som faktiskt får av sina föräldrar motsatsen till det de behöver. Barnet som längtar efter kärlek behöver bli buret, sett, mottaget, accepterat. Trots sina skrik och sina protester. Och så ändå så får det barnet möta kanske en pappa som är alkoholiserad, en mamma som är psykiskt instabil eller någonting sådant. Och ofrivilligt så ger kanske sådana föräldrar någonting till barnet som inte ger det goda förutsättningar. Det som är djupt otillräckligt. Men istället så ser man barnets sår. Man ger det en ensamhet, en inre övergivenhet. Och så visar Jesus på att ändå en klok förälder gör ju inte det här. För en förälders längtan är ju att ge sitt barn allt det bästa. Men man kanske är oförmögen till ibland. Men en god förälder längtar ju efter att ge barnet all kärlek. Och ändå räcker det på något sätt inte. Att ge barnet allt utav tröst. Och ändå når man till hela vägen. Nåväl, nu är poängen hos Jesus det är ju att om ni redan ni som är otillräckliga, onda i den meningen att vi också lever bortvända ofta från Gud. Så ger ni era barn i grunden goda gåvor. Hur mycket mer är det inte Guds längtan? Det är en fantastisk text. Att Gud längtar faktiskt efter att ge oss det goda, det bästa av allt. Oj, här väckte det massor av tankar. Nu ska vi se om jag kan sortera det här. Jag känner att det här rör vid flera olika saker. Det rör vid frågan som jag ställer mig att, nu ska vi se här, det här blir så många starka saker. Om jag tänker mig den tid som detta sker i, då handlar det om att Jesus har liksom, vi är nu i Kristi himmelfärd och vi väntar på pingsten. Jesus har lämnat oss. Anden ska komma över oss. I det mellanrummet som då uppstår, är det lätt att vi kanske går vilse, tänker jag, och känner att ja, han är inte bättre än mina föräldrar var, till exempel då. Han bara överger. Det är en tanke som slår mig.
Och så försöker han att på något vis då säga till oss att ja, det är lätt att tro att Gud som en fader är som era föräldrar. Det är lätt att dra den parallellen. Mm. Men han är så mycket mer. Mm. På något vis som om man försöker att låta inte bilden av era föräldrar eller andra vuxna stå exakt i vägen, ja, för hur ni ser på fadern. Mm. Det är en sak. Och så tänker jag att ögonblick bara. Och att på något vis så är att stå kvar i det, att vad barnet behövde, det behöver man också som vuxen, mm, om man inte har fått det som barn. Ja, och ännu mer på ett sätt. Ja, på något vis så blir det, hinner ju det i svalget blir större. Och då tänker jag att istället för att säga att jag behöver inte det här, mm, så måste jag omfamna det. Och det enda sättet att kunna det är att stå kvar i, ja, men jag behöver det här som föräldrarna inte kom med. Det är också i vissheten om att okej, där kommer någon och fyller upp det. Mm. Mm. Hur ska jag våga bejaka det annars? Mm. Hur ska jag våga stå i den sanningen kanske om mig själv att ja, men där är ju tomt ju. Mm. Jag behöver fylla upp det, men vem ska göra det? Om min mamma och pappa inte som förväntas göra det. Hur ska jag då tro att Gud ska göra det? I synnerhet eftersom Jesus som människa försvinner bort. Det blir den där fysiska frånvaron av hans kropp. Precis som kanske frånvaron av föräldrarnas fysiska närvaro har saknats. Så jag tänker, när han lämnar så är det också nästan som att då åker sårskorpan av. Och så uppenbara sig, oj! Ja, många tankar. Jag inser själv att jag slängde ut många tankar i blåsan. Om vi tar det här med övergivenhet och just det här att man så lätt projicerar en föräldraerfarenhet på Gud. Mm. Så finns det en psaltarpsalm 25 eller 27, jag minns inte vilken av dem, som är just sådan, som säger så här: dölj inte ditt ansikte för mig. Och så kommer det ett par verser där den som sjunger det här eller säger detta liksom just upplever att Gud försvinner. Och så säger psalmisten plötsligt: nej, om än min far eller min mor överger mig, så ska du, Herre, inte överge mig. Liksom tar tag på något sätt i den här övergivenhetskänslan och inser, nej, sådan är inte Gud. Alltså först på något sätt känner den enorma bävan över att Gud döljer sig. Om vi då tar just Kristi himmelfärdsdag kan man ju säga, och det kan man säga, det är en svårighet med vår relation till Gud, det är att i en mening så döljer sig ju Gud. I en annan mening så uppenbarar sig Gud, och det är ju det att Gud gör i Jesus Kristus, att Gud blir människa. Om vi frågar, jag är ingen, vilken gudsbild har du? Ingen kan ha sett Gud. Så är svaret, jo, vi har sett Jesus. Och Jesus visar oss vem Gud är. Men på himmelfärdsdagen så står det ju att Jesus lyfts upp i ett moln, omslutat moln. Och molnet är i Bibeln en symbol för Guds uppenbarelse. Det var så vid Sinai och flera andra tillfällen. Molnet döljer på något sätt Guds ärlighet. För den är så stark, den är så totalt överväldigande att den måste döljas. Och där går Jesus in. Och just därför att Jesus inte längre är synligt närvarande utan blir en mening frånvarande, så kan han vara nära. Vi hade ju en liten mässa här, en hemmässa för en stund sedan, och då berörde jag just det här att i evangelierna så är ju Jesus bunden till det mänskliga. Han kan inte samtidigt fira bröllopsfesten i Kana som gäst, samtidigt som han möter änkan i Nain. Och, eller besöker publikanen, tullmannen Zacchaeus. Utan han, var sak har sin, liksom sin plats. Men i och med att han går bort så kan han i sin osynlighet vara närvarande. Vi kallar det för allestädes närvaro. Vi möter i nattvarden. Vi kan fira mässa här, ta
ta emot Jesus i nattvardens bröd och vin. Och så samtidigt kan vi ringa upp till någon och säga i Stockholm, hörde, Jesus mötte oss idag i mässan. Och då kan den säga, ja, han var här också. Om man nu läser den här bibelläsningen på nytt, så ser man att det är vår himmelske far vill ge oss det heliga ande. Och varför vill han ge oss heliga ande? Är det bara för att vi ska bli mer spirituella? Ja, framförallt är det därför att den heliga ande är inte upptagen av sig själv, utan pekar på Jesus. Det är den heliga andes uppgift att peka på Jesus. Och det gör den heliga ande genom att fylla oss med tro, tillit, tillbedjan, glädje. Det finns inget i Bibeln som har så många tillnamn som den heliga ande. Tillnamnen på den heliga ande är alla de namn som på något sätt täcker ord eller en verklighet som jag längtar efter. Den heliga ande kallas för kärlekens ande, tröstens ande, glädjens ande, fridens ande, enhetens ande, sanningens ande, och så vidare. Hjälparen. Ja. Och det är ju fantastiskt. Frågar vi vad människor längtar efter, så jag vill ha kärlek och glädje och frid och gemenskap. Och, hallå? Det är ju den heliga ande som kommer med det. Och när den heliga ande kommer med det, så gör det genom att den pekar på Jesus och säger, ja, men där har Jesus, Gud mött oss med detta. Och nu står den heliga ande och säger, se. Jag tänker att vad som är fascinerande i denna texten är ju någonstans, här finns alla tre samlade, står det med. För Jesus pratar om fadern, det är han som pratar, och sen så pekar han samtidigt åt heliga anden. Så han står som förmedlaren. Den som bara både hör Gud, och den som gör Gud, och den som sänder Gud, på något vis. Sen. Och en tanke som bubblar upp här, det är just den här, den egna personliga erfarenheten av att ha mött dem i den ordningen. Jag mötte först Gud som fadern. Och har en lång relation till Gud som fader. Därefter mötte jag Jesus. Och sen genom det har jag börjat förstå djupet av vem heliga ande är. Men det är också fascinerande, för att känslan har ändå i varje sån här skifte. Ungefär som att från det ögonblick där egentligen fadern la mig i Jesu händer och sa, här, hon är din nu. Nu ska du, eller han sa till mig, nu ska du vara med min son. Då var det lite som att, jaha, vill inte du vara med mig nu då? Alltså, ja, men det, den där mänskliga erfarenheten, nu har jag varit hos dig så länge, nu ska jag inte vara med dig. Nej, det är ju fint, du lämpar över mig på honom. Och sen lagom tills jag har bara funnit ro hos honom och bara, ja, men jag ska vara nära dig. Ja, nu ska jag ge mig av. Amen, hallå. Nu får ni ju sluta upp med det här. Kan ni sluta skicka runt mig? Ja. Alltså den känslan av att där kommer ändå en viss känsla av övergivenhet. Ja. Ungefär som att, ja, men Gud är nära mig när det faktiskt bara är han som... Alltså, när jag behöver en pappa, helt enkelt. Jesus är nära mig när det handlar väldigt mycket om att förstå också det mänskliga livet, och att det är svårt, och att det är någon som författar vad jag pratar om, som har min fysiska erfarenhet. Och därför så är det så skönt, och detta har vi pratat om, du och jag, när den här insikten om att okej, helig ande kommer inte föra över mig till någon annan sen. Han säger inte, okej, nu har du varit hos mig, nu ska du till någon annan, utan faktum är att han stannar. Äntligen. Så det är lite också som har gjort en resa på något vis där, ja, men Gud är alltid där, men han är mer eller mindre närvarande. Alltså han är mer påtaglig eller inte. Detsamma gäller Jesus, och för mig så är Jesus extremt nära mig under julen och påsken. Alltså då blir han så kötslig faktiskt, kroppslig. Så det känns på något vis skönt ändå att okej, då
Lova nu att han stannar. Mm. Att helig ande faktiskt stannar. För nu vill jag inte ha fler sådana här separationer. Nu räcker det. Och det finns en, och på något vis så där kommer den vila. Han är kvar. I mig. Jag behöver inte söka honom. Han är redan i mig. Men att också att låta den, att låta anden helt enkelt få fäste och bygga bo. Och ligga där och ruva. Det är liksom det som är. Man kan säga att anden är både diskret, ödmjuk och extremt djärv. Diskret genom att den heliga anden är en sorts äktenskapsförmedlare. Och äktenskapsförmedlaren ska ju träda tillbaka när tycke uppstår. Det vill säga att din relation till fadern hade inte uppstått om inte den heliga anden hade förmedlat det. Din relation till Jesus hade inte uppstått om inte den heliga anden hade förmedlat det. Paulus skriver det vid ett tillfälle och säger att ingen kan säga att Jesus är Herre utom genom den heliga ande. Så bekännelsen till Jesus, där står liksom den heliga ande bakom och förmedlar den här insikten, men på ett mycket diskret sätt. Så man begriper ju inte att det är den heliga ande. Utan man tror liksom, wow, hallå, här har jag kommit på någonting. Här står jag liksom frimodigt och säger Jesus är Herre. Stort, va? Och så småningom så upptäcker man, det var ju den heliga ande som verkade i mig. För du nämnde att den heliga ande är sanningens ande också. Och det är ju just att Jesus säger att ja, när den heliga ande kommer. Ett ögonblick bara. Batterinivå. Ja, att när den heliga ande kommer så ska den heliga ande påminna oss om allt vad Jesus har lärt oss. Alltså den heliga ande pekar på Jesus. Det är den heliga andes diskretion. Den heliga andes djärvhet. Det är det du gör. Det är det, vill säga att plötsligt vittnar och berättar. Det här har du upplevt och det här har du mött. Och du skriver på ett fantastiskt sätt. Och dina teckningar blir ett vittnesbörd. Och hela ditt liv på något sätt får ett annat ljus. Det är som att den heliga ande lyser in över ditt liv och in i dig. Med det, hela den erfarenheten, du har ju berättat här i ett år med Gud också om din uppväxt och så vidare. Och så plötsligt så ger den helige ande någon sorts belysning in i det. Och så blir det någonting annat, det blir en bakgrund genom vilket den helige ande nu leder dig vidare. Så får du upptäcka, wow, nu har någonting hänt med mig. Och den helige andes djärvhet. Fadern och son och den heliga ande kom vi in på komplicerade saker. Men nästa söndag, inte nu på söndagen, det är pingstdagen, men söndagen därpå är den heliga trefaldighetsdag. Då kommer vi liksom att upptäcka det här att fader, son och helig ande. Och poängen i kristen tro med att Gud är treenig, det är ju att Gud, om Gud ska vara kärlek, så kan inte Gud vara en enhet så som en klippa är totalt orörlig. Det måste finnas en rörelse inom den enheten. En kärlek inom den. Fadern älskar sonen. Sonen älskar fadern. Den heliga ande älskar och så vidare. Kittet. Detta kärlekens väsen i Gud. Och denna ofattbara totala kärlek. Och det är ju det som den heliga ande också på något sätt vill drabba oss med. Och jag är du. Att du är älskad och jag är älskad bortom allt förstånd. Och det är inte ordet kärlek slänger vi omkring oss lite hur som helst. Men att förstå vidden av det. Inte kunna förtjäna den och så vidare. Utan den är det därför att det är Guds väsen. Och det liksom vill den helige ande köra in som en laserstrål av ljus i våra sinnen. Och sen, ja, men hur ska du veta att det är kärlek? Jo, annars hade ju inte Gud fader kommit till oss i Jesus. Då hade han satt huvudet kvar uppe i himlen och sagt, ja, de får sköta sig själva. De är så besvärliga. Men han kom. En sak som växer med en tanke, det är, alltså jag kan känna i kroppen att det är en skillnad på anden när han är förmedlare.
För då är det ungefär som att, ja men då är han kraften. I mitt möte till exempel med Gud allra första gången som fader, så var det genom Gabriel, ärkeängeln Gabriel. Då är det på något vis, då kommer han den vägen. När Gud för mig fram till Jesus och säger, ja men här nu ska du vara med honom. Då är det liksom kraften i den som för mig till Jesus. Mm. Då är han förmedlaren. Mm. Men på något vis är han utanför mig. Mm. Hänger du med? Mm. Han är i Gud, han är i Gabriel, han är i Jesus. Mm. Och han är liksom rörelsen emellan. Men han är inte i mig, men han förmedlar kärleken fram till mig. Så kan jag känna. Under de år, i synnerhet när jag ledde bokprojekten som handlade så mycket om helande och läkande skrivande, då upplevde jag helig ande som en kraft som bara strömmade genom mig, bland annat, men också in i gruppen och in i texterna och in i kvinnorna. Mm. Men då var det som också som en vind som passerar igenom. Mm. Och nu så känner jag en skillnad på att nu när pingsten kommer, så kommer helig ande för att stanna. Mm. Det är inte längre att han bara... Halleluja. Nej, men det är inte bara att han ska förmedla, och det är inte bara, det är mycket. Det är inte bara att han ska strömma genom mig eller genom någon annan, eller vara kraften som läker eller vinden som blåser, utan han ska stanna. Och jag kan inte riktigt... Jag känner det i kroppen som om det har gjorts en plats där jag också känner, vet du vad? Jag älskar när du förmedlar. Och det är jättefint att du strömmar igenom mig. Men var snäll och stanna. Alltså jag behöver dig hela tiden. Sen kan du flaxa med vingarna om du vill det när du behöver liksom extra. Men stanna. Och där känner jag den skillnad. Ja. Det är ganska härligt här, för att Jesus talar ju om det här i Johannes evangeliet, det är kapitel 14, tror jag det är 15. Detta att, 16 är det kanske. Men det är detta att när Jesus går bort, blir osynlig, så kommer fadern att sända den helige ande. Och fadern sänder ju den helige ande för att Jesus synliga frånvaro vara den som står kvar. Han är hjälparen. Och när Jesus, när den helige ande förmedlar, så pekar den helige ande på Jesus. Men det är också så att den heliga ande är den mest svårgripbara av de tre personligheterna i Guds enhet, Fader, Son och Ande. Därför att på ena sidan så finns det någonting oerhört dramatiskt i den heliga ande som du ger uttryck för här. Den heliga andes gåvor talar om. Trons kraft och helandets kraft och visheten och så vidare. Det som du egentligen kanske då skedde med dig i bokprojektet. Sen talades det också om den andens frukter. Om frukt växer långsamt. Den långsamma förändringen i människans liv. Genom att den heliga ande väcker en längtan att man ska med ett gammalt ord helgas. Kärlek, glädje, frid, tålamod, vänlighet. Jag har faktiskt skrivit en bok om andens frukter. Sen det tredje. Det är just detta som är, inte minst som du säger, det är att den heliga ande är kvar. Det vill säga den heliga ande är den som andas hela tiden trons liv och glädje och trygghet och tröst in i dig. Det är som att man får ännu starkare rötter i detta. Jag gillar dina bilder, du är fantastisk på det. Jag vet inte hur du bär dig åt. Du liksom bara flyter fram när jag hör på ett ord med Gud. Ja, men jag tänker på att det som det här med att om fadern är solen och sonen är strålarna och anden är värmen, så är det den här känslan av att, ja men i alla fall i mitt fall är det så nu, att, men jag vill att den värmen förblir hela livet. Att jag inte hela tiden måste fokusera på att gå ut i solen och få sol på mig och stråla, alltså att den kommer inifrån på ett sätt, så solen är kvar där inne.
som en täljsten. När täljstenen väl blir varm så bevarar de värmen länge. Ja, men att, en känsla av att, ja, men, att det inte bara handlar om länge utan för evigt. Att ja. Så, nu vill jag att du flyttar in. Mm. Alltså det. Mm. Inte att du kommer på besök ofta. Jag vill att du flyttar in. Ja. Och att du, jag liksom nu... Helige Ande, var snäll och sov bredvid mig när jag sover. Ät tillsammans med mig när jag äter. Stå i duschen och hjälp till att tvätta mitt hår gärna. Det är så skönt när någon annan gör det. Ja, men alltså så, den känslan. Var hela tiden kvar. Och när, att på något vis låta anden vara den som öppnar också och stänger mig. Att inte jag måste, nu behöver jag nog ta emot mycket. Och nu måste jag nu öppna mig. Eller, nu behöver jag nu tjäna lite mer. Eller utge lite mer. Utan att bara kunna luta sig mot helig ande. Så känner jag så. Nu lutar jag mig mot dig. Och så, så sköter du det där av dig själv. Öppna mig om jag behöver öppnas. Stäng mig om jag behöver bevaras. Utge vad som behöver utges. Låt mig behålla en del själv, tack. Så jag har en buffert. Alltså... Och det är någonting annorlunda. Så det är som att känna så istället för att på något vis låta Gud strömma igenom mig, så vill jag ha en stadig ström i mig. Istället för att men här, jag försöker ett ord som egentligen beskriver det här bra. För det här är en sak som jag hör ofta bland kvinnor. Att man gärna, att man ser Gud som en sorts, en kraft som kan strömma igenom en människa. Och det är jättefint om man kan förmedla på något vis. Men jag känner att, jag vill inte att han ska strömma igenom mig. Jag vill att han ska genomsyra mig. Och där är en skillnad. Ja. Det vill säga, annars så... När han genomströmmar mig, då blir det oftast ett stort påslag i min kropp. Och så forsar det ut massor kanske av kärlek till en människa. Och sen så efteråt kan jag känna mig tung. Men jag vill att han ska vara kvar och så börja genomsyra hela mig. Förstår du? Istället för genomströmma så vill jag att han ska genomsyra mig. Alltså det är ju klassiskt att en kristen ska vara en surdeg. Surdeg är meningen genomsyrad. Och jag upplever att det du beskriver, och det är ju så fascinerande ibland när man lyssnar på det du spelar in, det är just att du fångar någonting som kyrkan eller kristen tror har en erfarenhet av, men har andra ord för. Och det ordet som jag tänker på, det är ordet helgelse. Ett urgammalt ord, och helgelse betyder detta att man växer i trons erfarenhet och liv genom den heliga andes kraft. Den heliga ande genomsyrar den på ett sådant sätt att man förändras. Det påverkar mig i mitt liv, i mitt tänkande, i min längtan, i min kärlek. Och det är ingenting som bara sker så. Utan det är någonting som, precis som surdegen, det tar tid innan den lilla surdegen genomsyrar hela limpan, hela brödbaket. Så det du beskriver finns alltså på något sätt i detta ord helgelse. Helgelse är den heliga ande som genomsyrar en människa på ett sådant sätt att det påverkar henne i hennes liv. Ja, och då tänker jag en sak som också dyker upp då, att som jag då kan känna skillnaden mot i min kristna tro idag och den andlighet som jag under många år har sökt. Och där det finns jättemycket gott, jag vill poängtera det. Men på något vis så kände jag att där var oftast fokus det att man skulle se sig själv som en kanal. Och det är ju fint, alltså att, som en kanal på något vis. Men jag vill inte vara en kanal, jag vill vara en bägare. Alltså det är skillnaden och det... För faktum är att under de år då jag verkligen var kände att jag var en kanal, ja men då var själen uppfylld.
men kroppen var tom. Mm. För den strömmar genom min själ, men det stannar inte i min kropp. Mm. Mer än bara under genomströmmandet. Mm. Hänger du med? Mm. Medans vad jag känner i min kristna tro är att ja, men det här är någonting som förkroppsligas. Mm. Det är inte bara någonting som fyller min själ, utan det bokstavligt talat fyller min kropp. Ja. Cellerna i min kropp med nytt liv. Mm. Jag håller bara med. Nej, men jag tänker att det kan vara helig ande är liksom så mycket och kan vara så mycket därför att helig ande är vad vi behöver att han är. Kanalisering, channeling är ju att man genomströmmar, som du säger, och så på ett märkligt sätt så blir den kanaliserande också ofta lite upphöjd. Den blir väldigt central gestalt. Medan genom den helige ande som faktiskt stannar kvar, bilden av bägaren är bra, blir någonting som innebär att man både uppfylls, men inte så, utan det är en process i ens liv. Samtidigt som det är någonting som andra kan smaka av. Bilden eller bilden, utan det är ju Paulus som skriver om det i Galaterbrevet kapitel 6. Eller 5 är det. Det är om det är andens frukter. Kärlek, glädje, frid, tålamod. Det fantastiska med frukt är ju att trädet kan vara ganska omedvetet om att det växer frukt på det. Mm. Utan det är ju andra som plockar av det. Och så samtidigt så är ju trädet i sig självt med dess frukt någonting som är djupt rotat. Mm. Då ska man kunna använda bilden av att den heliga ande är saven som genomströmmar och stannar kvar i trädet. Mm. Och då liksom bär denna frukt. Mm. Jag ska bara säga tiden. Vi har redan pratat länge, men vi ska bara avsluta lite här ändå. Jag känner det. Det här känns viktigt nämligen. Och jag tror att jag talar i synnerhet då till många kvinnor inne i det andliga sökandet. Där man kanske har den önskan att vara kanal. Mm. Därför att det är det enda jag vet. Mm. Ett sätt. Men då på något vis tar jag helig andes roll, tänker jag. För jag blir förmedlaren. Ja. Mm. Och eftersom jag själv har en väldigt fysisk upplevelse av det. För att jag ska kunna förmedla helig ande måste jag också vara väldigt, ofta väldigt tom på mig själv. Och det innebär att jag på något vis är tömd istället för uppfylld. Ja. Och här är en stor skillnad. Och då blir det lätt att man istället, för det första så förstår man inte alltid att det som strömmar genom mig är inte jag. Mm. Så att blicken kan komma att riktas på mig. Mm. Och till slut så blir det lätt hänt att jag blir källan som man går till. Mm, och så töms jag. Ja. Mm. Och det egentligen innebär det att de aldrig själv fylls upp. Mm. Och när insikten om det har också gjort, men så där vill inte jag göra, för utan att veta om det så lurar jag dem lite utan att tänka på det. Om det sen kan vara vid tillfällen där det kanske sker en sån, som du sa, en kanalisering, ja, men då är det ju inte något som är valt, utan då är det Gud som av ett skäl vid den tillfället. Men att söka den förmedlarrollen känner jag att nej, det sliter. Mm. Mm. Att vara tom istället för uppfylld. Mm. Och det är det jag känner nu. Men om jag är uppfylld istället så är det lite som att sippa på kalken. Mm. Du får en smak av helig ande och den smakar lite av Marie. Men jag tänker inte tömma mig. Mm. Utan, för det är inte rätt sätt för den andra heller att finna uppfyllnad. Mm. Utan då gestaltar jag ju tomhet och utmattning och utbrändhet och faktiskt utarmande i slutändan. Ja, så den heliga ande lämnar ju inte ett skal efter sig. Utan den heliga ande lämnar en kropp, en människa, eller föder. Den heliga ande hjälper dig att bli du. Mm. Det är ju jättetydligt liksom i kristen tro, det är ju att det är relationen till Gud som jag upptäcker vem jag själv är.
och den helige ande som verkar i mig på ett sådant sätt att jag allt mer blir autentisk. Den är jag skapad att vara. Blir genuin. Blir äkta. I en mening skulle jag använda ordet solid, men med solid betyder jag inte, med det menar jag inte någonting som är ogenomträngligt, utan jag menar någonting som har en stabilitet, som är hållbart. Och den helige ande hjälper en människa definitivt att bli den hon är ämnad att vara. Att bli allt mer sig själv, den hon är i Gud. Och kyrkans gamla ord för detta är helgelse. Nu ska jag bara säga den sista ord, tänker jag, för att det slog mig nu. Och det har jag faktiskt aldrig tänkt på. Att vad var skiftet? Vad var skiftet som gjorde att helige ande bara strömmade genom mig? På gott och ont. Mm. För i den genomströmningen så drogs också en massa skit. Alltså revs och släpptes och slets gammalt skräp loss. Mm. Så det var bra. Men när kom skiftet som gjorde att det... Längtan efter att anden skulle stanna kvar och vad, alltså, att, nej men jag vill vara uppfylld. Mm. Och då slår det mig nu att det kommer faktiskt med Jesus. Mm. Det är som, ja men jag måste ha hans kalken i mig, känns som hans kropp. Han kan, när jag fyller, ja. Hans kropp är kalken, känns det som. Det kan också vara Moder Marias. Men det är som om där kan anden fyllas upp. Vi har en plats nu där anden har ett bo, helt enkelt. Mm. Där den kan stanna. Det är bra. Mm. Ja, något slutord? Har du något? Nej, kanske bara välsignelsen. Då kan du uttala det. Ja. Till alla som lyssnar och tar emot det, och till oss. Herre, välsigne er, Herre, välsigne oss och bevara oss nu och alltid. Amen. Tack för att du var med och lyssnat. Hoppas du finns med imorgon också. Hej.